Vad fan som har något svart bälte på och slaska bort penis här från ansiktet på en bördklubb. Det var alltså ett helt annat lag som kom. Alltså vi var fem olika lag inom typ 100 meter. Minst. Nej, va? Han siktade inte ens på mig! Va? Han siktade på han jag sköt på och sköt han HS mig typ mellan hans ben.